Jag kan berätta att jag har liksom jobbat på dem väldigt länge. Med att göra bilder, kanske sedan tidigt 90-tal. Och blandar in måleri också i bildgörandet. Och nästa utställning så kommer det bara bli måleri. Nu är det fortfarande foto med och behandlar på olika sätt kan man säga. Den här frågan fick jag för 2 år sedan från Lars. Så att, det har varit planerat länge. Jag bodde ju i Sunne 2010. Och då så sa alla som liksom var i kring där på Västernå, som det var inte där jag jobbade eller så, men den jag levde med gjorde det. Och de sa, du måste ju gå dit och kolla på hans place och träffa honom och grejer. Och jag bara, ja, men vem är den där Lars Lerin egentligen? Men jag kom ihåg hans namn sen. Och sen så skrev jag till honom på Facebook, tror jag det var, när filmen med Manuel och Lars hade kommit. Och tänkte ju att det vet jag ju att väldigt många gör när något sånt aktualiseras. För jag vet att det gör folk till mig. Men, och jag tänkte inte ifall han visste vem jag var eller inte. Men jag skrev något litet kort fint. Och så fick jag svar. Sen började en brevväxling. Och sen hade jag utställning här i Karlstad på Timar Västling för 2 år sedan. Och då så träffades vi första gången ordentligt. Och då ungefär frågade han ifall jag ville ställa ut här. Det här är Fisksätra utanför Stockholm och jag gjorde ett bildreportage 2004 för en tidning då jag plåtade bland annat det här miljonprojektsområdet Fisksätra och sen Saltsjöbaden som är verkligen motpolen och de ligger väldigt väldigt nära varandra, så det var mest en skildring av 2 slags bostadsområden som ligger väldigt nära varandra. När du tar foton, hur går du vidare från det till att det blir ett konstverk? Ja, alltså ibland så är det inte så mycket mer än att man tar ett kort. Det finns liksom ingenting som något kriterie för att det inte skulle vara ett verk när man bara har tagit kortet. Men om man själv känner för att jobba vidare på det för att liksom leta sig fram till någonting som gör att det känns ännu ljuvligare, så testar jag mig fram så liksom. Och ibland inte alls, men oftast jättemycket.